Hej dit, så var det atter her ved en parti av Gjerstamal. Mester er Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmer er Paul Færø. Og at se at dere er eisende Anja Hansen som teker seg av det tekniske. Og Gjerstamal, Paul, ta videre vidt hva det er stendt for det. Ja, Gjerstamal. Men hvis det ikke er først nækka som er tøtning, fire alt da. Og jeg har ofte også om Gjerstamal i samband med det som Victor sier innenfor en tal, og jeg har alltid nevnt det til ikke leksjen, ja. At hvis Herren skal være at han som sast, som Herre og i tøyne og løyve, ja. Ja. Så er det for det første hjertet, og for det andre hjertet, og for det tredje hjertet. Som, ja. Og at her, jeg var helt unger ta, og han sier at det her, og jeg får også som heter hjertet. Kan tøtning her, så hjertet mot, men for så vidt kjøtthjertet, det er ikke det han taler om, men det er til at livet og hjertet i Kristus her, møte mer, ja. Og jeg var ikke stor oppfattet det, men som var det en sorg. Altså, hvis det bare kom an på hjertet, som vi pleier å si, så det virker akkurat for meg her som at det alt å si hvordan tøtt hjertet er møter mennesker. Her maler Herren tøtt hjertet. Sånn at det er ikke gøyver vi de som god elsker og gav sin sjån at dødja for ja, så er tøtt hjertemål ikke det som det er å være. Nei, det er det. Ja, og så nevnte vi Anja nå da jeg kom, at når man leser Filippe-brevet i 8, så sørst det til at Paulus sier vi tar tryggvandig her og i Filippi at man langes etter tykken vi hjerteleg Kristi Jesus. Akkurat, ja. Ja. Nettopp. Og jeg har tykken vi hjerteleg og begge tar i verje stedfest evangeliet. Tittar jo et parstvimmer og i nøyen, ja. Ja. Og jeg så tingene her og i Filippi-brevet 8, hvis du leser her, så versene først, og han vidt for ordentlig gang, så sørst du at han sier til er rett for meg at hoksa så om tikk. Ja. Og i Filippi-brevet 8. Vi takker Filippi-brevet her, ja. Berganden her. Ja. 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 Han sier, skal jeg lese noen verser i dag? Ja. Ja, han spiller så at vi er Paulus og Timotheus, tjenere Krist Jesu, til at linje heiløve og i Kristi Jesus som i Filippi er det. Vi omkjønner mannen og samkommer tjeneren. Nøye ver vittikken og frier fra gode feir okkara og Herren og Jesus Kristi. Jeg tar ikke gode mine kvarje fer i minnestikken, og i kvarje bøn mine bi alt i fyrtikken ødlom vi glede. Jeg tar ikke hånden fire at tid, lykka fra første dag og til nå, har haft samfunnet vi med, og i arbeid om fire evangeliet. Og er fullviser ui, at han som byrja i godt versk og tikkon, skal eisne fullføre det til det Jesus Krist. Det er jo rett fire med at hoksa så om tikkon ødel, tog er heve tikkon ui hjertanon, bæg og lentjemånen, og ta i verje og stedfest evangeliet. Tid har jo ødel parst ved mer ui nøyene. Ja. At det er noe holdt enn standvante. Ja. Tog at så løy som Paulus hoksar, det han hoksar i Kristus, om det, ja. Ja. Og han viser i at han som byrjar godt verk og i tøymen òsner mentra fosfora til det Jesus Krist. Ja. Altså, og hva er han? Hva er Altså, han? vi kan omkant tøyner ivast og tøy at han er mentor. Det gjør det. Og nå sier han det vidt deg. Mm. Og
Hvordan skulle vi inte ha till avvisa människor som Jota säger i sådana brev tid älskar han. Och hvordan han säger i till versen där? Det här uppbygget ikon. Ja. Og heilas tryggstikkara. Bie og i heila i andan. Ja. Og halde tikkon såleis. Såleis og i kærleika gods. Ja. Så att hvordan først du trunna det ständer att han tror vi hjärtan. Ja. Ja, så hvordan fer Herren trunna at virka og i løyven og kjent tryggvann. Ja. Och det är som så här. Och du ser här apostlarna Petrus säger till att till antiprofeter kommer fram av olika människor. Nej. Och så säger han drivner av hela antan och tala i hela människors. Så ta säga att kraften och evangelien i honom som bor i oss. Ja. Talsman. Akkurat. Och han talsmären som Kristus sände att ta bygg och görs nockar. Ja. Och tar vi tåsa om hjärsta, och tar Bibeln tåsa om hjärsta, och så som vi färdad eisne, så är vi inne i att vi innasta, och i människan, och i god i eisne. Nettopp. Og vi sier at Jesus, Bibelen sier at Jesus sånne gods, ja. Men vi kunne nesten si om han at han Guds hjärsta. Ja. Tog han jekker av gjøren, ja. Ble åpenbæret som mennesker, middelmennesker, ja. Ta var det Guds hjärsta som han uttrykte. Atlan veien i jøkkenen. Ja. Det var Guds hjärsta. Og ta vi så suttja Guds han var fotler av omsorgene, og fotler av eimleika og omsorgan, og takte sint og takte hjertelig sint og i stendet reisen, ja. Så suttja vi alt av det her, at det hjersta først og fremst. Ja. Med han vit som mennesker øyelig ofta vil ha alt sett opp i et system som kan køyre ut fra hatten og tjåkna, som man blir säger det att man krossar av en Excel-ark. Ja, nu har vi gjort hattar, så nu är hattar ordna och så får man gå till nästa. Och ofta hjärta inte uittog, ja. Nej. Men Jesus här alla tiden och möter människan ut från hjärtalägods. Vi går att tog, som vi ofta här härlig själva. Varst du vad han la med till som du säger nu? Nej. är färdig är färdig till Johans 1:20. Och Johannes måste säga vid Peter ta Jesus det var strantene och Peter sätta gatne öjna för en och tar fäuro och tar finko och så han ärskastar rätt. Ja. Och så säger Johannes vid Peter till Herre. Ja. Och ta fullkomliga brott till Peter. Mm. Och vi syns och sanchen synda tänkter och hjärsta brott kom igen nu, kom i hem. Ja. Och vi syns om att anslig gatan var. Då tog att huxa här i något hvordan tenkte du i Peter var? Da han sier vittar det for ut av fiska. Ja. Og vi kommer vittar, og en i 8, eller 28, jeg lærer sånn Jesus for. Ja, jeg tykker man kan regne og mynda seg da, men jeg tykker ikke man kommer til dybden av det. Nei. Tog at han har jo vært så omedelig nær ADS, ja. Ja. Det hade ju fylst i 3 år. Ja. Och början hon var ju som hon var ett under. Ja. Ta Jesus ber Peter komma fylja sig. Ta här akkurat just ett väldigt under för Peter att det var att fiske var i här. Ja, passar ja. Ja. Och så han ser
goddomlega Jesus her, bæge og ut dagliga, men eist upp i fjallon, Ja. dortena, altså, som er åpenbæra upp i fjallon, så han vet at det er neka, altså, som er så avmedelig nek større enn neka kan huksas, da. Jo, men Og så hever han svitja. ja, men Peter har ikke enn opplevd det som Jesus sier, Nei, det er og i Johannes 6. det. Han har ikke Nei. opplevd. Og det er det som avgjørt det. Og det gjør og i mer et avvirke som er alltid er øyelig godt å ha. At jeg fria meg fra at sier noe mer om Peter, at han var som han var. Ja. Ja. Så jeg selv prøver som medvår, altså, at vi tenkte om noe ting. Ja. Og hva skal du gjøre alt? Han får til arbeids. Ja. Ja, bare færre til arbeids. Ja. Og nå er Peter færre til arbeids. Han finner flere visser. Ja. Og nå stender Herren her. Ja. Og hva er helt å ta mot stand her? Det er til øyne forventer vi. Ja. Styrk, ta, brøver, tøyner. Ja. Og nå er løten kom. Ja, det er akkurat det. Og som han elskar i sønne, så elskar han det lukket til enda. Det er det, ja. Men Paul, det her som du nevnte, at vi hann er tjej, altså her, at strømmer av livande vattnet, og dette sier om hele andene. Ja. Her er vi tjattnene av evangelien og sjølven. Ja. Tui alt er gerande mån for från enast ein av okkon, og ikke bare på tammatan immun til andre, men immun til okkon sjølve, ja. Tui at Jesus og Peter var øyla tatter, altså. Ta var øyla næra, som den Johannes, ja. Men Peter, han visste nok ikke av at han skilte det gosser ikke, at Jesus ville komme enn nærre. Han ville komme inn igjen. Ja. Og tenke bygg og i hans hjärsta. Det har han nesten sagt. Ja, han har sagt det. Ja. Han skulle selv komme. Han skulle selv komme. Ja. Enda vit, altså feiren og vit, ja, skulle tenke bygg. Guddommen skulle komme. Ja, hvis du tar og leser så merker til næka som du ikke kan merke hvis du ikke leser. Ja, det er det. Du leser til sånn som vi leser i Åpenbæringene, kapittel 2, tror jeg, ja. Og ikke bare leser, men høyrer, ja. Ja, akkurat. Han som høyre hever, høyre til han som anten sier vi samkommer. Ja. Og tar du bare leser og høyrer antan, så at det er antans rødt som sier fær og let din herre inn, let han inn. Og så sång vi om at det er antans rødt som sier kom og let din herre inn. Og hatt han lært det som øyd. Ja. Og sank av hjertet. Men kan tøytning deg? Det visste ikke, så jeg var øyd. Men det er en så utrolig en avvarskan av mitt liv. Og det er skilt i slett. Hver kom sjælen fra oi, bare hels og sannsyn. At det er en evangelisk sanker, og du kjenner han. Ja. Men det er akkurat her vi at høyre, altså vi kjenner trygg vi ødlet her. Det er just unga løt jo i. At vi kan sitte og ta oss sammen. Nå sitter vi bare og konsentrere på hva for andre for å si. Ja. Men ofte tar vi det i samtale med folk. Ja. Og et eller annet evne vi kanskje diskutere eller debattere. Så finner jeg meg selv nå i at heldre enn å lusta etter tog som tåser, så er jeg langt begynt her inne å opphokse hva det skal svære om. Og så får jeg slett ikke vite det som jeg sier. Att om det är just gott. Ja. Så att Anja hon sände på och säger att nu kom en pastor av Ockon och så kom en pastor
Så kom Paul Johan och så kom Jakob Zachariasen. Så kom hon själv alltså läsa. Ja, akkurat, ja. Och så sätter jag mig. Och jag körde det alltså. Lort jag efter att och hukt. Ja. Och ta upp det här som du säger nu. Att vi snackar inte efter som vi huxa och själver. Men vi får in i det här som skrivas det. Ja. Och det närm mot hjärsta. Det här är inte mot verk. Det är Guds verk. Det är akkurat, ja. Och det lyckas mycket hur står fram och talar av Guds anta. Det närmar hjärsta. Ja. Guds ande närmar hjärsta. Ja, Guds ande närmar hjärsta. Året var hållt och tog bostad med några. Det blev livant. Ja. Oj, och alltså. Det och det som gör alla munnen då. Och jag har också så öla näck om hese som här var samma bakgrund som vit. Ja. Inte äntligen bara jag berör någon men det kan vara kvar som helst vi söndagsskola och möten och hette här att man känner Atlanboskapen helt man ut och det gör man säkert ästen ja. Och allikevel så det avgörande inte kom på plats. Nej. Tui at han vil så omettelig nekk mer enn bare til at vi her har information. Nettopp. Han ønsker at vi skulle komme kjenne han som en verleika. Ja. Vi heile andan. Ja. Og i okkara innere mennesker. Nettopp. Og til det som er munnen, og til det som Jesus kom til først og fremst. Ja. Først og fremst kom han til at vi skulle komme kjenne han, og elska han, tog at han elskar oss, at vi får nøye til og kærlega til at det var atmosfære på at han kærlega som han gjør oss. Men du, varst du hva jeg også lever mest til gjort på det? Nei. At vi var øyelig avlud som personer. Ja. Alt som var her, altså. Men Kristus er jo dødt. Det er akkurat, ja. Ja, det her det lykkes. Ikke sjans. Nei. Og det taler øyne størst til meg etter her. Det som mest vi løyver noen er. Da du lever løyver, så lever du det sammen med herrene. Og hvis du ikke vil kvart færlykke som er prei, et eller færre en avhøytende om Ett att du fått upplysning om att det och det vill ta. Ja. Och jag understryker att allt vi möter om brevbrotning, bönamöte, uppbyggarmöte och evangeliska möten och så framvägs. Det är oimer. Alltså, det är inte spårningar om jag vill färra eller inte färra. Nej. är färre tog till som för fram till dömes och en brevbrotninga möte och göra många var nordligt till brevbrotning och ta 14 folk. Att jag kan inte beskriva låtarna. Så vi har var här, minnena var här. Och det var inte akkurat vi myntost. Nej, nettopp. Men vi myntost han som vi var 8 i. Och som var i akkurat. Och det ger att låtarna vara som han vill och inte som vi vilja. Och det han för sin vilja vill vi akkurat. Ja, så är spårningen hur snägg vi vita. Nej. A lukka øy at vita, han sjæla fjalta løy, hans høgra hånd mer heldur fast om ukjent spår i støy. Akkurat. Altså at det er vi, at alltid har kontroll av vi øtlom vi vita noen, det er ikke alltid godt. Nej, alltså det är vill faktiskt säga att det kanske slett inte gott då. Nej. Tror att utfra viten någon uppstånd så ötten. Ja. Tror att vi kunde inte kontrollera allt. Ja. Vi har inte termarhalt och ötlon. Vi kan bara ta tryna så vi har liv i allt för länge nu. Ja. Vi så coronasmitten ja. Och själv ta och bei folk och myndlägga röjna göra sitt bästa. Ja men alltså så är det inte under kontroll. Men har vi bara vite, ja, så kommer ötten
mer eller mindre tja, gos vi annars samma skrua, ja. Men han som ikke lyder av vitsøyta, men lyder herran av alle hjertasøynene. Her bare så her sterke kjenslene som absolutt ikke avgrunta av at ja, alt som det skal være. Alt som det skal være. Og så nu så vi liv I hukte etter drottningene. Ja. Margrethe, altså nu samband vi hon var drottning I halvtrus år. Jeg vet ikke om det eller morgen. Ja, ja. Så hadde jeg gjort det imest der, og så var det Danmarks Radio som gjør det. Jeg kjipet for at 20 folk skulle slippe inn, vanlige folk skulle slippe inn til en spyrja spurningar. Ja. Ja. Og her kommer imest spurningar fram, og så kommer en ung dame fram her. Så sier hon vid drottningene at hon imest gong rundt om, så har hun gått noe tanker til at hon har kunnet fyrstille seg til at hon var den vaksne, gamle, eldre sier om seg selv, som kunne give til unge mer et godt råd. Ja. Og drottningen hon sa av henne gosjon, ja, det var veldig interessant. Ja. Men så spyr hon drottningene, for at hon som den eldre kunne give heser yngre som råd. Ja. Og hon hoksa seg om henne gav løte. Så sier hon, hva skal jeg bare si, vet du? Det gonger nok. Alt I ordan. Ikke stora, altså, og ta så ut, ja. Og egentlig hatt det her til som Herren taler vi okko som trygg på ham. Ja. At vi kanskje I imske fasen og I løyven, og vi har ikke kontroll. Vi kunne ikke ha kontroll, da. Og hvordan er det, og vi blir kanskje fyllt av øtta. Men han sier vi okkom, at det gonger. Det I ordan. Så jeg har valgt det, ja. Ja. Og så eisen I morgen høyre disse eiesmennar som var utfrist ned og bleger ikke ekk, va? Hørte du det? Nei. Og her sier snitt som forteller fra, ja, men hette meg som forteller, sier han. Det var bare han og pappa, han og sonen var enda I sjøen, pappa var etter han var glad for at pappa ikke var kom via seg. Så sier han fortalte, man lykker å fortelle hette til at akkurat om hese tøyene, ta hei mamma seg som tryggvande, sier han, og hun slår for at vi inne I stoven har lurt etter, hittet der og vike, knapt ble en stekke av, vi 4 daimon. Ja. Og ta vårt her, altså faktisk dyrast nei, han kom I sin himmelsk ødnaverkene, kanskje 8 meter ut fra kaikanten, og sånne hans reisende, ja. Og her enda I alt øyla vel, ja. Og han kunne at han har suttet, nek sammanfattlande ting var gynnsen opp, lukas man kan si en hakri ein som gjør det til at her, ja, I måte ødlån odds kan man eisen si bli bjergere, ja. Og kunne takke Herren. Og hatt det her til som Herren djever okkom, og I ødlån føren, lykka mykje kvært, så djever han okkom her inn I okkar innasta menneske, inn I okkar hjärsta, at han hever kontroll. Han fører okkom I jøgnen. Og det ikke annet som så godt at eia som det. Men åt og I helsen, som jeg la mest til kjemmer, at du kan ikke selv kontrollere øtta. Nei. Etla, han verand. Oi tog vantrykkvande menneskene, etla til gamla holdt hun ikke der. Ja. Han her til det samme. Fire at gjøre hitt som menkan, ikke bare bedre, men gjøre det til tøyna sjælo, som sier og Jan, ja. Det er lukka som stens det av ikke av vita. Han fjalta løyen. Bare at du husker med det her årene, og lukka øya vita, og sjæla fjalta løy, hans høyre hånd er helt fast, om Øtjensborg stod, ja. Nettopp, ja. Og her ligger så tryktene, og så også at vatten naturliga, om et eller annet som ligger for framan, og så kryper røtten inn,
Och så Hva det tar gjøre på, va? ja. Og det er så bare, jeg har kjent det bare, jeg har aldrig kjent det sterskere nå, som 2 ganger, da. Det er av hjertet, jeg søker han i andan. Ja. Det är 8 vers som hjälper mig här. Ja. Da sender du i Efesiansa brev 2. Han tåsar om salving. Och i versen, ja. Ja. Och det är väldigt gott hvis du bara läst det här verset. Ja. Ja. Första i hans brev 2. Ja. Det här hans... Ja. Ja. Det är när han kan nyalle i kapitlet. Ja. Ja, men ja. Så sier han i vers 22. Men tid salvingen og i tid finke fra honom være verande utikkon, og tikkon nøydest ikkje at nekar lærertikkon. Tog som salving hans er lærertikkon alt, så det satt og ikkje likn. Og være, altså blive, verande ui honom, så som hon hever lærertikkon. Ja. Detta hjelper meg. Ja. Så til salvingen til verk som anten gjør og hjertetøyen. Ja. Altså, du snakker om hjertemål, og hver hever bjerster hjertemål enn god den høylige anten, som han uttalt til hjerteåkere. Ja. Vi høylige anten, som giver noe ned. Og ta tannsalvingen virkar, ja. Det är en fantastisk kvöld och frier det kommer in och i. Ja. Tog lätt så öliga stora. Ja, lätt så öliga stora mån och månen njautingon. Och ta i kvile och i Guds frie ädla. Ja. Han sier at sammen vi nøgt seg vi er godsatt til store vinninger. Det nøgt seg vi er være tant og verst. Og ikke tro alle togene etter noen dører. Nei, det er. Ja. Det er akkurat det. Ja. Vi alltså naturliga människor och jag det är alltid hot till att vara väl solidera på alla matar alltså för jag känner trygglägga. Ja. Men det är inte att dömas pengar. Ja? Nej. Det är för alla människor är det alltså och vi kanske halta att luckan är i att ha några pengar men det gör det inte. Pengar är ranger att mangla men det är helt avgjort inte luckan i sig själv. Och det som annars vill helt som medelmänniska är vara det mest saliggerande det är ha några pengar men det är inte sällan ute i sig själv. Nej. Men det är som vi låser här men tid salvingen ut fink från honom och verant utikon. Ja. Och tikon nöjdes inte att näka lärer tikon. Ja. Och det är satt vi salvingen. Ja, vi salvingen. Det är inte satt vi att vi gör egna vit allt vi vet bäst. Men vi ser salvingen här. Ja. Så som salving han har lärt tikon allt så är det satt och inte likt. Ja, och så inom versen säger han att tid har salving från någon höjla. Ja, och vita allt. Ja, så att det här att tid vita allt. Ja. Alltså allt är allt. Ja. Så Tog han bor i Jakob. tog han bor i. Ja. Så Ja. och hvis vi nu flyttar efter Eblas hotigen i Joshua av his ner. Sattna kongabok kapitel 4. Det vi där vi är utvalt i kapitel 2, ja. Ja. Det hade naturligt att Elias hemma. Nu är han färden. Och så hände så näck och så kommer vi till dessa kvinnorna. Läsa Lutcenter en kvinna och i heje varit gift vid ögonen av profeta lärarsvånden. Röpte jag Elisa och säger tjänare tog in med av mine dejor och tog varst att tjänare tog in åttaist herran. Men nu kommer ögonen i 8 till honom och attlar att göra båda skiner mojnar till träner. Lisa säger vi henne vad hever du? Vad kan jag göra för det? Säg mig. Vad hever du i husen?
Hon svarar en tjänast kvinna tog hever inte an i husen en krokko i olje. Att det var åknen. Då säger han, för och länt här oilöt från öron från ötlån grannon tog inom, tom oilöt, att det inte vara att få. Fär så in, lär stittnar efter här och sa någon tog inom, og hett oljen og öll oiløtene, så kvart som de fått, skal så sette de fra der. Hon får nu fra honom, og lastet dittnar etter seg, og sa noen søgnen, tar rett og henne i oiløtene, og hon helt i oitei. Da i oiløtene var fått, sier hon vi sånnsøgn, rett mer og et oiløt enn. Men han sverre ikke etter, ta helt oljan och peta renna. Så nu är lagret fullt. Nu är han kjölat efter. Och så ständer det ut i kända versen. Hetta kom hon och säger godsmannen. Och han säger fär och sel oljerna rent av skuldtøyna. Så kunne to og sine tøyner livet av tøy som avløp. Hva hever to i husen? Ja. Hva hever to i hjertan? Akkurat. To herre. Ja, du hever oljan i hjertan. To salvelse. Ja. Så Det oljan. det är olja. Ja. Så du hever allt som du har bruk för. Yes. Hur ska det aktiveras till en sorg? Nej. Jag hjälp en nej som en anker och vi vet att ankern han är färgerläsra och han är värjan så ankern. Och var värjelöst. Så i hesten här som mävren skiltar till, han vill ha sinnar som tjall. Tjäder till träd. Och det var ett ögnast om 8 av bötterna. Så? Ja. Jag har alltid att det är så en standande mynd av tog som vi har framme nu. Akkurat att det är. Ja, kvar först då vi tog en nej. Det är nämligen det, ja. Och profeteren var år Guds tillfall. Ja. Han var år. Ja. Så profeter en som inte säger näka från sig själv, men han säger det som Herren säger i han. Ja. Så han talar det in i nejorna som människa. Och jag hade att det är så en standande. Jag har hört detta från Batni, ja, och han säger mig, nej, du är gärna vaska, och säger. Det är väl vaskar, Gus. Kvar gärna vaskar? Ja, det är rätta som du läser Bibeln och allt det här. Du har gärna vaska från Batni, ja, och du har inte gärna. Det är inte gärna. Jag säger, så måste det vara underfullt att vara gärna vaska och hanta maten. Så han gör det enda ödlan tog som har vid det gamla livet gärna. Han dög av krossen och vi blev mycket skapningar i hon. Så spurningen är, Paul, om man är gärna vaskar eller hjärsta rensa. Jag har alltid allt nytt. Det är alltid nytt. Nej, Guds, hon är åpenbara, alla människor frälsa, och nej, Guds är nytt. Och hon kan inte, hon är som Herren själv, han nyttjar allt. Och nu är det vi som ändå nyttjas därför att det tog jag att han bor i oss. Jo, jag har också nu att du läste det där. Ja. Nejen av henne. Ja. Ta och här faktiskt fortfarande kan man säga. Vill krävja så här sinnena från, ja. Ja. Jag tycker att jag föräldrar känner till så läsna. Ta i bottna växa till att det är allop att det är agänker. Ja. Det är något som vill stjäla bottna frågorna. Och jag har tycker vi är verkligen att det talar in i den situationen att det är bara en lösning. Och att hon är i husen. Och ju vi till att han bor innan och i åkna. Är det näka som är ringt att missa, så är det bara nu man inte vi har missat det. Och det är färre fra åkna ett hem till Herren. Men att missa vattnet så här. Lika mycket så gammalt det är. Lika mycket vad det händer och men hetta liva
alla tøyina vi tog kærleikan fra gode, at badne, etla svånren, etla døttren, etla, det kunne ikke annet enn elsket. Tog du elsket deg, vi tog kærleikan som tog først, var elsket vi, og vi elsket, tog han elsket okkom først, alltid først, det er sånn. Ja. Det er et helt utrolig styrk. Ja. Helt sikkert. Ja, vi er opptiden jeg nekvar. Vi er sånn akkurat sånn her samband vi hvordan kunne vi som kommet langt fram gjøre time som fyller etter det som gjør at de halter seg til herren. Ja, nei. Jeg tykker at det fyller øyne nekk for eldre. Og jeg tykker at Sverre ligger akkurat det som ser meg her. Det at det her at det innere løyve som at oljan jo mynden på andan. Anden og oljan, det altså salving, det jo alt ett. Og man kan si at oljan bara mynden på taverliga. Ja. Taverliga, det hele andans løyv. Ja. Og sjåan det det omedelig godt at vi djeva okkara bøtnon og badnabøtnon gav førning eisne vi åren og årenon for ikke tala. Ja. Men det ett her, og det løyve som innan ui okken sjálfuna. Altså, og det ikke bare olja, men det eisne lukna som eldre, som, altså, ta hesen eldren ui okken. Ja. Fest ui Ja. nir etter, kan man säga. Ja, men ta alltså, ta slappe. Her en mynd eisne av du tjej arma i ljósastegana, som vi kjenner her fra han jo den bibelske ljósastegana, han tjej arma. Ja. Vet du hvordan han vil tendre over? Nei. Nei. Han vil tendre på tammatan at det mittast av ljóset, mittast av lampan her, ja, hon den enaste som leis. Hon vil tendra fyrst vid en elde, og så teker man her lampene borsrur, og så tendrar man hine ljøsene vi som samme. Jeg tykker at det den samme mynden atter, Ja. at vi tog elde som Herren hever, som han synger byrst i okkona. Ja, men jeg hadde det her, så ser det så sinner fyret der, og tar skiljer ikke hva det henter her. Og kona var helt ikke hva jeg henter. Hun fer til Elisa. Ja. Hon sier godsmannen hon, og han sier fær og sel, ja. Hetta kom hon og sier godsmannen. Ja. Det er smør. Og han sier fær og sel oljen og rinta skoldtøyna, så kunne tog sine tøyna livet av tøy som løyper. Og så kjørte hun til, og her stod jeg som nævren som vært så strenger og med så skoldtøyna, og han fikk alt, og det hadde nok av livet. Ja. Jeg var ikke til Daniel, men jeg har så ofte sagt det. Jeg hadde ikke alltid at det å være praktisk og antallet, det kan jeg ikke få si. Men jeg hadde til at du antallet, så sass du til tror jeg at du er praktisk. At han holdt, som Jesus sa, at ta han nå lærte ta gamle templen om 12 år gammel. Ja. Og han var omkant kommet av stedet. Han var så opptatt vi verst. Visste ikke at jeg var verst 24 måneder, sier han 12 år gammel. Ja. Jeg visste det at jeg var 12 år, og det var tog jeg mamma så ofte sagt av hvem. Hva det skulle være. Hun sier omkant kvært, men han sa det. Ja. Og hva kjørte så Jesus? Og det gamle tar omtravs altså en hel person. Ja. Lærere tar. Hva kunne han lære tar? Jo. Og så får han vært av løyen. Og hva hendte foreldrene? Han tok til og aldre og inte så gode og mann.
tog att han levde i vilja. Och han säger onkan något annat. Han var profeteren alltså. Han första profeteren som levde verkligen som en profet. Och inte något annat. Så han var Guds med. Han var god och människa i samma lika. Ja, ja. Också där till. Han var ju han som alla profeter framman undan hon hade profeterat om. Och han var uppfyllningen av alla de profetier som där profeterade. Det här kunde så gamla kanske inte vita virkelig. Först och satt det där vid hans tajpar. Ja, ja. Ja, det. Alltså, rätt. Ja. Ans som råpar i öjemörsna. Kär i hallan och vägen till röja. Ja. Ja, det var det. Alltså att det bara så helt fantastiskt att det också är om det. Och tog ju själv gånger så rävliga kött där vi sitter här. Och i haltet att det är en smart känt i Gamla testamentet som öjsten kommer här i 5:e kapitel. Som lyckas som ber på om att säga. Ja. Han var inte gärna vaska. Nej, det ska jag säga att han var inte gärna. Det är helt utan jag var gärna vaska. Nej. Och vinner inte honom. Nej. Jag stack Kan du läsa Lydcenter och 5:e kapitlet? Ja. Her stender herfra første vers at Naaman herhøvdinge Arams kong sier nekva sier til herrasønnen og var nekv virtur, tog vi hånden hei herren givi arameeren sier. Han var veldig kappe, men spidalskur. Nu hadde arameerar einafer og herjefer tidsi vissar som fenka ur Israelsland enn av smadjento. Hon var kommet tjena tja konen Naaman. Hon sier ved matmårsynna, hei herremoen best være tja profeten i Samaria. Han hei hjelpt honom fra spedalskene. Naaman får så inn til herresøn og sier honom fra hæson, så og så hever gentan ur Israelslandet sagt. Ta sier kongren i Aram, fær her, jeg skal lete til få brev vi til Israels kong. Han fornast det og tog vissar 20 talenter av silvere, 6.000 seklar av godle og 20 hatøyer kladningar. Og han fikk Israels konge brevet, og i tøystå, og nå tar du fast dette brev, skal du vite at jeg har sendt tjenere med Naaman til døgn, for at du skal hjelpe honom fra spedalsk og hansere. Da Israels konge har lyset brevet, skrattet han klær i sånn og sier, jeg god, så jeg har valgt i deg og løyve, så gjerne han sender mer på og vil ha med å hjelpe mannen fra spedalsk og hansere. Tid suttja ta greit at han leita seg føre til struive med. Men ta i Elisa godsmed og fratte at Israels konger har skratt klei i sønne. Sendte han på til kongen og la sia, hvor er du skratt klei i sønne? Let han komme til moin, så skal han sanna at profeter er i Israel. Så kom Naaman vid hesten og vakne sønne og stekka for doren Elisa. Elisa sender på ut til hans og la sia, fær og be at her i Jordan skjeiferer, så ver likam til et frukstatter og til vi regner. Ta kom ilt i Naaman, og han rymte av sted at vi hesen åren. Jeg hoksa han for å komme ut til min, stuja fram og akkalla navn herrens godsøns, og forska hånden atter fram iver stenen, og såleis teka bostespedalskene. Ikke Abana og Parspar egnar vid Damaskus bedre enn ødel vatten i Israel. Kunde ikke be meg i teimen og være regner, så gjerne vendte han vi og helt av sted i vreie. Men tenner han seg stiger fram og søtte vi han, «Fægir, hei profeten og avlagt er akkur som var nekkfyre. Hei, du tar ikke gjørst det. Hvor så mye meira ta ikke nu i han best sier vitte, be at her så være du regner. Da får han om han, og får skjefer under Jordan, så det som godsmer har sagt. Likam hansara verta frukst atter som av smabatne, og han var regner. Til leksjen jeg har hørt at han lyser opp at det var så dagligt av møten før. Ja, ja. Altså, helt underfullt at sitte og lusta. Det er en santante, og en smarkjent. Han sa man var ofte høyre i sundagsland. Ja.
en smadja. Ja, hon relaterar till och bötna, att hon var ju en smadjanta. Ja, förstår det. Och så till att konkurren, han är sina planer och han gav någon hit och till och han förde kongen här och allt var en hårdeväs, kan man gott säga. Ja. Men Guds med en vakt. Att det är en standtant och så inte en gång affära ut själv för att sända på. Ja. Kan man det hata? Kunna. Ja. Ja, hotell. Sända på. Ja. Hitler freds på. Ja, nettopp. Ja. Jag var flytt från Strantes. Ja. Men du Paul hade lysen, det så man lyser öra väl stövna tja människan i det. Ja. Så vi vet halta att det är hjälp att få imiska stäger och röjna allt som till dømes eisen i blåsjuka kvinnan som vi leser om. Hon har röjnt allt. Ja. Og hon har givet alle ångtesynene faktisk for det. Og hei ånga hjelp finnes ja. Men da han så kom til Jesus, og her som føren det profeteren som på Jesus her og i gamle pakta, altså, og det her det ligger. Det kommer ikke an på hvor så stor at skikk vi har, men hvem det har vi sett akkurat allit og til det som teller. Jag säger det till Jan att jag är inte lösat här, men jag satt och också om det här som nu är äckligt aktuellt i min liv. I samband med allt det som är samband med utan att känna det. Alltså. Till ångan till för möjliga för tog att to är och Anja eller kvarta så är jag vet kunna ha antalet samfällen vi människor som är syskon och i Herren. Vi känner det inte alltså ett fall. Nej. Och att uppleva det här som vi nu har tagit om, alltså det första och det här att de människorna, de gör att de känner att det är det som när tarvar. Mm. Ja. Så hette mät. Ja. Och människan lever inte av brej ögonen. Av varje år som utgångar av Guds mun. Mm. Och det är helt en standande att uppleva det här. Att du utan att känna näka till som människa, utan att veta vad det är, utan att veta näka om dig. Kanske ha ett så gott antal samfällen vid dig. Så vi vet det är Kristus. Ja. Nettopp. Ja. Jag tycker att du har så tog som nu är alltså. Hvis jag nu inte var lagt in och jag det här. Jag blev lagt in och inte var en smartrand men helt unga drang. Så en anch. Som till jävlar och i 2012. Ja. Kom och gav mig en iPad. Mm. Ja. Och så när en ancho och hon bor i Klaxvik och de bor för nere i Sandborg. Och så för med en papen hem, och en av systrarna som är äldre. Och han för hem. Och samtidigt som han för hem så för vi nio Annika ett lena samfällsstävning i Esbjerg. Och vi mötas av lovet någon när han kommer så frisk och glad. Det var berg och Klaxvik. Ja, nu får han vi en skipet så att han Christian Groth. Och han var så glad. Han alltså att han lustig att det även. Det bor nere och finns så bottne och föräldrarna så henne bor i ösnen nere. Och tar färd av sted. Och han slår ut. Han som är chatt. Och jag minns
i Esbjerg, frattet det i Esbjerg, og dette var sånne dæver, og vi var lige vi hese møtene til en sånn dag, og vi køyra til Sønderborg. Så her var en minnesløta, så nå skulle det for å ha hjem. Ja. Og vi finner fram til stegen, og vi færre inn i her høtlen, og her var nekk folk, så det hadde haft samfunnet ved en samkommet her i Sønderborg. Alla tøyna til å være nere. Og så skulle jeg øyne av Taimon som her var siden noen år. Så kom spørningen til meg om jeg vekkene. Jeg sier kære kom til siden noen år. Og det gjør jeg. Selv om det ikke var glede, men... Ja, hjärsta. Ja. Det ble bonden. Og til ikke band, så stender det her at det var vi kvar en band i handjever. Ja. Det er helt andre band, avkjennelig band. Og det har vært værende alle veiene i Jøknon hese år, siden det kom. Siden det kom i heim. Og så hentet han det igjen til jævlar 2012, og jeg fornyer av å operere av för blåpropp. Och så gör det att vänstra böjen och ta löt det sig akrarna. De största akrarna som gick upp efter ett lavenerna och gör det han likengant, ja. Och det tycker jag fint. Så kommer han och ger mig den iPaden till jävlar och lär mig att bruka han. Och så kommer jag nyer, bara inte att han har nutjar. Och så startar jag upp på hesa tjänsterna. Som det var vart 8 år som färger. Och hvis det inte är, jag vet inte vad skulle görs vem med i corona. Nej. Så jag att man varnas via affärer där man kanske kan smitta onkran och så framvägs. Så. Det är äckliga tuttingar mycket att man ger efter tar man jäklon som vill givna av ventilationen och man räknar till som kan förebygga för inte själva bli sjuka och helt inte smitta någon. Smitta andra. Ja. Så tappar jag det här och det var så för mig att ta för ångan inte alltså. Och jag tar inte att säga att det är en ersättning för det. Nej, det är något nytt. Det är akkurat. God ger något nytt. Ja, ja. Och god samkommer lika nytt för en enaste det jag gör som man alltid är och god säger. Och det är lika mycket kvar hon finnes och kvar hon är. Hon är ju som skriver ständer likam Kristus. Han är hövor likam såns samkomna. Ja. Ettla. För att vi så nämna det. Akkurat, ja. Och hantan organismen, hon virkar fint. Du nämnde det i sentensen i halvtid som norskdag i Gjørskvald. En när virkar det inte. Kunne vi tvåra fine att god virkar av gjøren i Gjørknon til som høyre han til. Og kan ikke fåra for å ta løyve at han ikke vil virke i tøymon. Akkurat, ja. Ja. Det får han ikke. Nej. Det er i grunden bare øyns hint som mennesker kan gjøre i det. Og det er ikke trygg. Akkurat, ja. Ja. Det han gjør det opp ved sintene. Ja. Och om det syndna kan man säga att det är alltså verkliga synd. Ja. Det är inte vilja trygg. Ja. Ja. Det är så du tryggven alltså hon leter upp för och alla himmelsens gamsle. Det är sån sanger säger tryggven, bäst tryggven av Jesu blå. Det är ofta det snänt att tryggva blå, ja. Lösa kan hjärta och i löjor. Löj och ett ävet löj. Tjeva att här Jesus kan öjna. Löj och i blå. Är i hans blå i löjna. Och hvor standet i blåen någon. Vi har alltid till som säger mig det första fel. Att varför blå här Jesus? Han är i blå i pappa sin. Ja. Och kvar var han? Akkurat. Så annars hej det inte kunna fungera så. Nej, alltså vi söker ut från loven om att här vi inte äter blåa. Ja.
tøtning var av det, ja. Ja. Tøy at det faktisk lykkatstekn i middelen løyve, til å si andan Ja. og blåve, ja. Ja. Så ta og Jesus gav sitt blå, ta gav han sitt løyv, sin anda, fyri okkon, som løyser ikke alt fyri okkon, ja. Og det finnes ikke hakre løyser ikke alt, Nei. enn til at Guds egna løyv, Ja. vi jøgnen Jesu blå, vi giver fyri okkon, ja. Ja. Altså, det løser ikke alt så størst, at ånden av okkon, og ånden makt hver himmel eller gjør, kan sette spørsmålstegn i det. Det är slett så länge sedan att det är det till ständigt i brevbrev något. Och jag vill inte gärna att läsa det bäget av vers i åren om blå bok och kolva kvart vi tar mängderna igen. Ja. Och så om kvart Jesus Kristus blev utgjort. Jag vet inte vad vi ska huxa hatt det in och i tjänsterna. Men det stämde bara bönlös här. Och jag var så glad för det så jag nu uppdaterade det här. Att lov gjorde det vid mig. Ja. Ja. Her, jeg kan lese kanskje her fra vers 9 i Hebreabrevet kapittel 9. Det er uimynd inntil tøyene og nu og samsværen tøyver av båren fram beg gaver og offer, som tog ikke samviskende vivodjande ment at gjøre at han fullkomnan og utinner godstjeneste søyne, men som bærs sammen ved mæti og drekke og imskund tvotten holdlige fyrkibene og anlagter inntil tøyen kom å få alt i rettelig. Men Kristus kom som høvesprester for henne kommande gåen, og han får i jøgnen hitt større og fullkomnere kjalte, som ikke gjørt ved hånden, det som ikke av hesson skapningen. Og han får ikke vi blåve av bukken og kalvon, men vi sin egna blåve ena fer for atler inn i helgedommen, og vann evige endeløsning. Du så satt som blå bukka og tarva og øskan av kvøye. Vi har vært slett og henne åregne halgar til utvortes regnleika. Kvosse mengan meir skal ta ikkje blå Kristusar. Hansara som vi evion anda, bær fram seg sjálvan lyta leisan fire god, rensa samvirsku tykkara fra deion verskon til at tjena hinnon livande gode. Så han ta mittla med for nudja sottmala, så henne kattla skulle få henne evige arve lova vær, etter at de har også sted til endeløsning fra bråten under henne fyra sottmalan. Det är så helt en standande, alltså också så till att du har inte en gåva samviskot, så nu du gjort allt rätt. Nei. Men du har en gåva samviskot, så Jesus blev rönsa i samvisk okkara. Alltså, och han säger att det är fra dig om versk. Alltså fra bara gera näka fyra. Ja. Nej, fra dig om versk till att tjäna inom konstanta. Hinnon livande god, ja. Ja. Livande god. Alltså, jag har inte huxat här för att lov kunde göra mina samvisko röjna. Så är för att tjäna. Och ta brött i allt. Jag är som en gång framan någon ondrast iver tar jag vidare i människor. Och jag kom in i sjukhuset och kom in någonstans och så ber jag vita imon och jag undrar alltid iver det här. Vad sådär det? Ja. Alltså kvoi hevet det så sort avvirke av en människa som tarvar akkurat det som den nu upplever. Ja? Och inte att han blir mer grått. Det är så helt fantastiskt i året vi ladde upp. Ja, ja. Alltså, år som man har lyst och känt det jag nekvar, knappt så vill det ladde upp och du särskilt lugga som inn i himmelen självan. Alltså. Ja, så man säga att här var en gåva samvisko till att liva, lätt han liva sitt liv och i någon hjärsta, och i någon liknande, så. Ja, det är det. Nu kommer jag bara tankar om det som en gång har vittnat om själva. Ja.
Men ta ui er som godt 20 år gammal, verilig så. Ja. Jeg har lengst en givet med lydelig Jesus, jeg har blitt døpt reist nå. Ja. Men ta jeg så verilig så hette her, at God bytte vi med. Ta han tog mina synd av meg, og lei han ivra av Jesus. Ja. Og ikke stekka her, Nei. men tog hans regnleika, Ja. og lei han ivra med. Altså, han regnleika kjenslan er ikke til å lyse, men det steg bare opp og med beina veien. Jeg kjenner meg regnere enn en nøyføring. Og hvor gjør det? Ja. Og det var som du sier, det var ikke tog at jeg har gjort alt rett, tvers måte da. Nei. Men tog at kraften og i blå i Jesus her, renser jeg. Ja. Og det er det som er så helt, Fra helt alla fantastisk. Fra alle skinta. Det blev Jesus sånar hans Ja, rönsar. Alltså Ja. det är en större röns. ja, ja. Det Och kom fra alla sin. Alltså det är inte nära så. Nei, det er en affär för atlar og av ett virkande, altså. Ja, av et virkant. Alla tøyna. Og så ikke bare det her til at man lukker som synden renset bort, og så man kommet atra nullpunkt, ja. Men det at han så kommer vi hele andan Ja. og fyller hjärsta vi de ödlande himmelska. Ja. Jag tycker vi skulle ha bara mer tog i det. Nei, det er nok tog derfor. Ja, det råknar vi, alltså. Det nu har varit förut svåra vid namn. Vi må bare ta näst för. Ja, och här är några för framman som vi tackar attor, hvis vi kärren vill till. Ja. Så går vi hem att färger vi tackar till här för så låt. Tackar till här för Anjo och för Daniel och för dig som sitter på ja. Och stilla för i Ötland häst som samman vi synen och herre. Och prisa vi för allt det som är virken herre. Og i tog verset som tog har lagt og kom til røyere liv og i herre. Og god at kjenne til at tog virkar og i okken og færakna vilja og færakna virka til gøy vilja tøyne. Det kan ikke beskrivas. Men til tog jeg grunnterleie lagt av det her. Æra grunn kan du ikke letja utan henne som lagt og til Jesus Kristus. Og så kommer alt hit. Og det tackar vi der for. Og letja allt det som kom fram vid det tog hånd, og vi at ikke var annet vursdom til at arbeida til så løs at en underfotland hånd kan tala til gjørst okkar av Jesu navn. Amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal komna enda. Vi bøyer Daniel Adol Jakobsen og Paul Ferre, sammen vi Anja, for bare å takke til oss som har lytta og kanskje er som har hukt. Og parstar av hesson her Totten og Gjerstamal jeg sutja av YouTube-kanalene Tja Iktus. Så etter jeg bare å si tusen takk for hesfer.